Ibland får han lite. Men han är nöjd i alla fall. Mycket easy living, enkelt living för munken Kassapa. Och det är hans sätt att leva munklivet. Enkelt, utan krav. Ta det som kommer. Kommer det ingenting så tar han det också. Sen har vi munken Moggallana. Maha Moggallana. Han är en mästare på Abhidhamma. Så han tycker om att sitta och diskutera Abhidhamma tillsammans med likasinnade. Och när de diskuterar Abhidhamma, Abhidhamma är alltså den buddhistiska, som alla vet, buddhistiska filosofin och psykologin, den högre filosofin, den högre psykologin. Så munken Abhidhamma sitter och diskuterar, munken Moggallana sitter och diskuterar Abhidhamma tillsammans med kollegor. Och i de här diskussionerna så utvecklar de sina insikter. Aha, han kommer på det, och han kommer på det, och han kommer på det, och han kommer på det. Och de kommer på enormt höga saker inom Abhidhamma. Det är hans specialitet. Så då visas slutligen den sjätte i det här sällskapet, munken Sariputta. Hans specialitet är ju att kunna gå in och ut ur varje mindstate. Ibland går den in i första djana, så går den i andra djana, så går han in i Sotapatti, så går han in i Sakadagami. Han hoppar ut och in ur olika stadier. Precis. Han bestämmer själv. Rule over the mind. Hans sinne regerar inte över honom, utan han bestämmer själv. Var ska jag vara just nu? I vilket sinnesstillstånd vill jag befinna mig nu? Och hoppa från det ena till det andra, precis som han vill, precis när han vill. En fantastisk förmåga. Och helt plötsligt hoppar han också till Niroda Sambandh, Niroda Samapatti. Och sen hoppar han tillbaka i naturligt stadium. Och då jämför man det här med en kung, eller en drottning, som har en garderob full med kläder. Så kungen eller drottningen kan ta på sig ett klädesplagg på morgonen, ett på förmiddagen, ett på lunchen, ett på eftermiddagen, ett på eftermiddagen igen och ett på kvällen. Och byta kläder. På samma sätt byter Sariputta sinnestillstånd. Precis efter egen bedömning. Så vi har sett de här munkarna, sex munkarna nu. Ananda, Revata, Anuruddha, Kassapa, Moggallana och Sariputta. Hur de har låtit sin personlighet utvecklas genom sin praktik av Dhamma. Och låtit den personligheten bli de själva, så att vi ser att det är helt olika människotyper, helt olika karaktärer. Men som ändå lever tillsammans i frid och harmoni med varandra. Nu var det så här också att de här sex, de tänkte ju att vems personlighet skulle kunna lysa upp Gåsingaparken. Så de gick till Buddha och frågade: Buddha, vad tror Buddha, vad tror Bante att, tror du att Anand eller Revata eller någon av de andra, det som de har berättat, deras personligheten, vilken personlighet är den starkaste? Vilken personlighet är bäst? Vilken personlighet ska man sträva efter? Så Buddha sa givetvis: alla är lika bra. Det är olika människor, olika personligheter. Var en utvecklad sin, var en står för sin, var en presenterar sig själv utifrån sin egen förmåga. Och det är på det sättet som vi kan umgås tillsammans i frid och harmoni. Men okej, sa Buddha, det var intressant att höra allihopa. Men lyssna nu, så ska jag säga vilken som är min. Vilken jag tror, vilken personlighet jag tror skulle kunna lysa upp den här parken. Okej, då var ju alla väldigt spända. Nu hade de andra sagt någonting. Nu är bara Buddha kvar. Vad ska han säga? Han måste ju säga något som är bättre, såklart. Och han säger något väldigt enkelt. Han säger så här: att jag tror att den här munkens personlighet som skulle kunna lysa upp Gåsingaparken. Den munken, han har gått på sin almosrunda på morgonen. Han har satt sig ner under ett träd. Han har ätit upp maten. Han har rensat fingrarna, han har rensat munnen, han har rensat skålen och ställt den åt sidan. Sen sätter han sig ner under trädet igen och bestämmer sig. Han sätter sig i lotusposition, ryggen rak, och börjar praktisera mindfulness. Han känner hur det känns att andas in, han känner hur det känns att andas ut. Han känner kroppen, förnimmelser, han känner tankar, emotioner. Han är närvarande här och nu i sin meditation. Och så bestämmer han sig för att jag tänker sitta här tills jag är fri från alla kilesas. Jag tänker sitta här tills jag är fri från alla negativiteter. Alltså, jag tänker sitta här tills jag har nått nibbana. Det säger Buddha, den personen skulle jag nog tro skulle kunna lysa upp den här Gåsingaparken.
Och då kommer vi in på det här, determination, beslutsamhet. Den personen har sån kraftig beslutsamhet att han förmodligen kommer att nå, kommer att inse nibbarna på ett smidigt sätt. Så vi kommer tillbaka till det här personlighet. Alla de här munkarna som vi pratat om, vi pratar om mig själv, jag pratar om er, var och en. Det gäller att hitta sin egen väg. Det gäller att hitta sin egen personlighet. Och man kan ta hjälp av Dhamma att hitta sin egen personlighet, sin egen väg. Och inte bara hitta den egna vägen, utan att också vara bekväm med den. Att vara bekväm i sin egen väg. Då är man på väg att vara en god buddhist. Då är man på väg att vara en god buddhist. Man har genom sin meditation hittat en egen väg och man är bekväm i den. Sen gäller det att, förutom det, samtidigt kunna leva i ett ramverk som är Dhamma. Och vad är ett ramverk som är Dhamma? Det krävs att vi följer sila. Åtminstone 5 föreskrifter. Vi lever i ett ramverk där vi följer 5 föreskrifter. Ett Dhamma-ramverk. Ett Dhamma, inte nätverk, ramverk. Alltså en ram. Inom den här ramen som är begränsad, som är vaktad av 5 precepts och 5 föreskrifter. Vi lever inom den världen. Bekväm, vi tränar oss att vara bekväma med dem, 5 föreskrifterna. Och i den bekvämligheten, när vi lever i sila och vi lever i en väg som vi hittat själv, som är oss själva, så har vi möjlighet då att praktisera insikt och visdom. Och utveckla insikt och visdom. Och utvecklandet av insikt och visdom leder till, eller ska man säga inte leder till, utan kräver att man får insikt i tillackarna. Anicca, dukkha, anatta. Vi får sträva efter att få insikt i anicca, dukkha, anatta. Vi får sträva efter att se att allting som uppkommer, uppkommer och försvinner. Att allting som uppkommer är obeständigt, tillfälligt. Och eftersom allting som uppkommer också försvinner, att det är obeständigt, så har jag ingen möjlighet att kalla det för kontinuitet. Jag har ingen möjlighet att kalla det här är jag. Det här är en person. Det här är en atta. Utan vi kommer till att inse att det här är anatta. Det är impermanent. Det är obeständigt. Det finns inget bestående jag bakom uppkomsterna och försvinnanden av alla mentala och fysiska förnimmelser. Ändå så försöker vi, många av oss, att hålla fast vid den här kontinuiteten. Att identifiera sig med kontinuiteten. Man är rädd att släppa kontinuiteten. Man vet inte vad som ska hända. Och det här fasthållande kontinuiteten, det är den tredje lackarna, dukkha. Där har vi det. Det fasthållandet gör att vi håller hårt i kontinuiteten. Vi håller hårt vid definitionen av personlighet. Att det gör ont. Vi håller hårt att det gör ont. Och vi inser inte att för att det ska sluta göra ont, för att vi ska kunna sluta känna dukkha, så måste vi släppa. Måste vi släppa fasthållandet vid den här kontinuiteten. Så jag sammanfattar. En god buddhist, alltså från att börja när jag tog upp, vad är en buddhist? Är det ett begrepp? Är det en verklighet? Och jag konfronterades med folk som kallade mig buddhist. Och jag i början inte accepterade det, men sen efterhand kunde acceptera att det skapas en dialog när man diskuterar vad är en buddhist, vad är icke en buddhist. Tills att man inser att vi hittar vår egen väg och vi är bekväma i den vägen.
Och i den vägen har vi också möjlighet att praktisera med av fem föreskrifter, praktisera utveckling av insikt och visdom och nå till förståelse av de tre karaktäristiska, de tillackarna. Och en som gör det, en som praktiserar på det sättet, det är en god buddhist. Och en god buddhist kan leva utan problem vare sig han lever i Sri Lanka eller i västerlandet. Being Buddhist in the West was the subject of this topic, and the conclusion is this: if you are a good Buddhist, you can live in the East or in the West without problem, without conflict. Thank you very much. Tack så mycket.